Vänner, en stad är så mycket mer än bara smarta, funktionella byggnader. Det är minnen, det är historia, det är skönhet. Vi stockholmare har fortfarande någon form av kollektiv sorg efter de rivningar som var under 60- och 70-talen med stora gropar i stan. Och även de som inte fanns eller kanske ens var födda på den tiden känner den här sorgen. Det finns många städer i världen som förändras nu. Stockholm är fortfarande unikt. Vi har en stadssilhuett. Vi har hus med historia. På många håll blir alla städer mer och mer lika varandra. Jag är orolig för den här utvecklingen. Och spåren förskräcker av det som har skett på Nedre Norrmalm, cityomvandlingen. Det här kan gå fort. Jag och många med mig vill inte se en ny rivningsvåg. Och om Astoria-flygen rivs tror jag att det kan bli starten på en ny rivningsvåg. Jag tror inte på försäkringarna. Så gör som jag och många andra. Arbeta och kämpa för bevarandet av hela Astoria-huset.